Välkommen. Välkommen att fira högmässa idag, 15:e söndagen efter trefaldighet. Dagens tema är ett är nödvändigt. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsningar och de finns på sidan 1521-22 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till ungdomsbussen. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär också att det är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du själv får ta emot brödet i din hand och sen själv doppa det försiktigt i vinet. Det går också bra att istället få en välsignelse. Då lägger du ena handen på din axel som ett tecken till prästen så får du det. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Efter gudstjänsten serveras det kaffe vid utgången. Ikväll klockan 18 är det orgelkonsert med Hans Nordenborg som firar 50-årsjubileum. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna på klockringningen. Thank you.
Gud är god och möter oss med barmhärtighet. Gud söker oss när vi är på väg bort från honom och vill upprätta oss när vi förminskar våra liv. Låt oss därför komma inför Gud och be om förlåtelse för det i våra liv som blivit fel. Vi ber. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du är evige Gud, förbarma dig över oss. Som Gud älskar. Dagens bön. Barmhärtige Gud, när oro och bekymmer får makt över oss, hjälp oss då att vila i dig. Skilja mellan stort och smått och lämna framtiden i dina händer. I Jesu namn. Amen. Nehemja ledde återuppbyggandet av Jerusalems murar. Och när arbetet var klart samlades folket för att be till Gud. De lovprisade Gud som lett deras förfäder ut ur Egypten på ökenvandringen till det förlovade landet. Vi läser ett stycke ur bönen i Nehemja 9:19-221. Du övergav inte våra fäder i öknen, ty din barmhärtighet är stor. Molnpelaren vek inte från dem om dagen, utan ledde dem på deras väg.
Eldpelaren lyste för dem om natten på den väg de skulle gå. Du gav dem din goda ande för att undervisa dem. Du vägrade dem inte manna att äta, du gav dem vatten i deras törst. I 40 år sörjde du för dem i öknen så att de inte saknade något. Deras kläder slets inte ut och deras fötter svullnade inte. Så lyder Herrens ord. På vägen till Jerusalem kallar Paulus till sig de äldste från Efesos och håller ett avskedstal till dem. Han vet att svårigheter väntar honom, så han vill ta farväl och överlämna församlingen i Guds händer. Vi läser avslutningen på hans tal i Apostlagärningarna 20:32-36. Paulus sa till de äldste från Efesos: nu anförtror jag er åt Gud och hans nåderika ord och det som kan göra er till hans byggstenar och ge er arvslott bland alla dem som helgats. Jag har aldrig velat få silver eller guld eller kläder av någon. Ni vet själva att dessa händer har sörjt för mina egna och mina följeslagares behov. I allt har jag visat er att ni genom att arbeta på ett sådant sätt ska ta er an i svaga med Herren Jesus egna ord i minne. Det är saligare att ge än att få. Efter sitt tal föll Paulus på knä och bad tillsammans med de andra. Så lyder Herrens ord. Thank you.
Öppna era hjärtan inför Gud och hör till dagens evangelium. Vi läser från Matteus evangeliet kapitel 6, vers 31-34. Jesus sa, gör er inga bekymmer. Fråga inte, vad ska vi äta? Vad ska vi dricka? Vad ska vi ta på oss? Allt sånt jagar hedningarna efter. Men er himmelske fader vet att ni behöver allt detta. Sök först hans rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt det andra också. Gör er därför inga bekymmer för morgondagen. Den får själv bära sina bekymmer. Var dag har nog av sin egen plåga. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det händer ibland att jag hjälper min dotter med läxor. Kan inte säga att det sker hela tiden, men ibland så gör jag det. Och det var ett tag sedan så förberedde hon sig för ett prov i religionskunskap. Och det var ganska mycket som rörde sig kring etik och moral. Och en av sakerna som stod handlade om att det var viktigare att ge än att få. Jag tyckte att det var lite intressant att exakt samma mening finns med i dagens episteltext. Då Paulus nämner detta i samband med att han träffar de äldste i Efesos. Det är i kontexten av hur församlingen ska bete sig som han talar om för de styrande i Efesos att så här ska ni ta er an de svaga i samhället. Det är saligare att ge än att få. Ibland så kan jag tycka att det spretar väl mycket mellan de olika texterna på våra söndagar. Och även den här söndagen så kan jag tycka att man får leta lite för att hitta den där självklara kopplingen. Var finns ett är nödvändigt, som är rubriken för texterna. Vart finns det i de olika texterna? Och hur hör de ihop med varann? Ett sätt att förhålla sig till dagens texter, det är att inte fastna för mycket kring kontexten och sammanhanget. För då blir det lite svårt att få ihop ökenvandringen med de äldsta i Efesos.
Det är ett stort fokus på folket och deras uppdrag att lita till att Herren Gud vet vad de behöver. Att Gud vet vad som är planen. Deras uppdrag är att inte misströsta år efter år i öknen. Under den tiden så såg Gud till att de inte saknade någonting, varken mat, kläder eller att de skadade sig fysiskt. Evangelietexten den här söndagen, den är tillbaka lite i samma tanke som den gammaltestamentliga texten ifrån Nehemja. Vår uppgift är inte så mycket att fundera över vad vi ska äta eller dricka eller vad vi ska ha på oss för kläder. Istället så bör vi flytta vårt fokus till att se att ett är nödvändigt. Sök först hans rike och hans rättfärdighet. Så ska ni få allt det andra också. Gör er därför inga bekymmer för morgondagen. Den får själv bära sina bekymmer. Ja, det är faktiskt inte så lätt att hitta den där röda tråden i texterna alltid. Men jag tänker lite så här att som kristna så kan vi ha olika fokus. Det ena handlar om vårt inre liv. Vårt eget inre liv som vi inte får glömma. Vår relation till Gud som en kraftkälla. Det är där Nehemja och Matteus befinner sig i sina texter. Vi ska inte göra oss så mycket bekymmer utan lita på Gud. Finns det alltid de som säger att ja, men det är lätt att vara kristen och ta sin tillflykt till Gud och tro att Gud ska hjälpa alla. Men vad med alla fattiga då, som inte har mat på bordet eller kläder att sätta på kroppen? Ska de också lita på Gud och tro på Guds lov? Ja, kanske ligger det lite sanning i det om vi inte gör en missbrukande tolkning av bibeltexten. Paulus hänvisar till Jesus när han säger till de äldste i Efesus att det är saligare att ge än att få. Som kyrka och som kristna så är det vår uppgift att hjälpa våra medmänniskor som inte har det så lätt. Det är vår uppgift att hjälpa dem som Paulus nämner som de svaga. Om vi gör det så behöver vi inte bekymra oss så mycket. För då har vi haft vårt fokus på rätt ställe. Bön och arbete pratade Luther om. Och det är vad det handlar om. Leva i världen, men inte av världen. Lyssna på Gud och göra det Gud vill. Hjälpa de svaga i samhället. Så ska ni få allt det andra också. Inte genom självhävdelse, egocentricitet och självömkan, utan att lyfta blicken och se. Där finner vi
rubriken för dagen. Ett är nödvändigt. Amen. Vi ska få resa oss och stamma in i kyrkans trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, de dödas uppståndelse och ett evigt liv. Idag så har vi glädjen att få välkomna två nya medarbetare i vår gudstjänst. Så jag hälsar Unn och Martin välkomna fram. I Karlstads domkyrkoförsamling så har Unn Jörgens dotter Ving anförtrots uppdraget att vara organist och Martin Karlsson uppgiften att vara församlingsvärd. Med de gåvor Gud har gett ska ni, Unn och Martin, bidra till församlingens liv. Tillsammans med oss i församlingen och i kyrkan så ska ni fullgöra er uppgift så att Gud blir ärad, kyrkan uppbyggd och Guds vilja förverkligad i världen. Må Guds ande fylla er med glädje och hopp, kraft och mod. Och vi vill stödja er med böner och uppmuntran, och låt oss be. Gud, vi tackar dig för våra nya medarbetare, för Unn och Martin. Ge dem glädje i sina uppgifter och låt dem växa i tron, hoppet och kärleken. Hjälp Unn och Martin att använda sina förmågor och gör dem lyhörda för andras gåvor. Låt din heliga ande ge dem vishet och kraft så att de blir till välsignelse. I Jesu namn. Amen. Ja, Gud som är trofast har kallat er två, Unn och Martin, och ska vara med er genom sin heliga ande och leda er. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Som ett tecken på den här glädjen att ni är här som nya medarbetare så kommer Peter att överlämna en gåva till er, vår kyrkvärd. Välkommen. Välkommen. Precis, så av biskopen i Lund, Kristina Odenberg, lärde vi oss att vi ska applådera nya medarbetare. Tack. Välkommen.
Vi ber kyrkans förbön. Gud, du som säger att vi inte ska göra oss några bekymmer, tack för att du hör vår bön. Tack för alla människor som lever av din kärlek och som låter den lysa i din närhet. Vi ber för alla som inte ger upp utan fortsätter att söka det enda nödvändiga. Bevara oss från att fylla livet med sånt som inte har värde. Låt ditt ljus lysa i mörkret och väcka inspiration och tro. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Herre, du har gett din kyrka uppdraget att hjälpa alla som söker det enda nödvändiga. Du har gett oss förtroendet att visa vägen till dig, du som är livets mening och mål. Du ser din kyrkas längtan efter förnyelse. Hjälp oss att dagligen vända om och bara söka det nödvändiga. Fyll oss med kraft och visa oss vägen. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Herre, ge oss alla fasthet och riktning i vårt liv så att vi vågar söka efter det som är nödvändigt för oss. Tack för att du vill ge oss i överflödande mått av det goda. Du vet hur lätt det är att lära sig, uppslukas av bestyr som inte leder någonstans och inte ger oss glädje. Var du vår vägvisare och följeslagare. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som har döpts i vår församling. Vi ber för Hugo. Låt honom växa i tro. Välsigna och bevara honom och hans familj, nu och för alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Andreas och Beatrice. För Anna och Joakim. För Claudia och Rickard som ska ha ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss. Och vi nämner dem vid namn. Gunni Marianne Berg i en ålder av 95 år, 10 månader och 26 dagar. Karin Elisabeth Jansson i en ålder av 82 år, 5 månader och 17 dagar. Lars Olof Karlsson i en ålder av 90 år, 2 månader och 11 dagar. Ingegärd Ann-Marie Lindborg i en ålder av 82 år, 8 månader och 2 dagar. Anna Margareta Paulsson i en ålder av 90 år och 11 månader. Och Berit Vera Louise Vändes Ekblom i en ålder av 99 år, 1 månad och 15 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst och låt evighetens ljus lysa för levande och för döda. Vi ber för biskop Sören och för vårt stift med alla församlingar och all verksamhet som finns där. Vi ber för möten mellan människor,
för gemenskap och trygghet. Vi ber också för våra systerkyrkor runt om i världen. I Borgå och gemenskapen ber vi idag särskilt för kyrkan i England, Salisbury Stift, biskop Stephen Lake, biskop Andrew Ramsey och biskop Karen Gorham. Vi ber för kyrkan i Wales, St. Asaph Stift, biskop Gregory Cameron. Tack, du som är livets och världens centrum och dess innersta djup. I Jesu namn. Amen. Amen. Öppna era hjärtan för Gud. Låt vår tack till Gud strömma fram. Ja, sannerligen, du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är ditt eviga ord som går ut över jorden för att möta människor
och gripa in i deras liv. Över hela jorden sker under, då människor känner igen din son, vår frälsare. Av honom lär vi ditt namn som är Fader, och ser i honom din kärlek. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och till bedjande sjunga. Vi tackar dig, du himmelens och jordens skapare, som öppnar din hand och mättar allt levande med nåd. Av åkrarnas korn och bergens druvor bereder du bröd och vin, och du dukar ditt bord för oss. Låt din ande komma över oss och dessa gåvor, så att vi får del av det himmelska bröd och den välsignelsens bägare som är Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, bröt det, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sade: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma. Herrens frid var med er alla. Guds frid. Guds frid.
Alla är nu välkomna fram att ta emot bröd och vin. Vi tar emot brödet i handen och doppar i kalken. Vill man ta emot en välsignelse lägger man handen över axeln så här och får ta emot en välsignelse. Det går också bra att gå fram och tända ljus i våra ljusbärare eller sitta kvar i kyrkbänken. Kom, nu är allt tillrätt. Vi har nu tagit emot vår Herre Jesu Kristi kropp och blod. Han bevar oss till evigt liv. Amen.
Låt oss tacka och be. Gud, tack för att du låter oss dela bröd och vin, också dela kärlek och lidande. Hjälp oss att vara ett svar på din kärlek som du uppenbarar i Kristus nu och alltid. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Och tag så emot Guds välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Och låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.